Vi tittar på några exempel i våra studenter. Så. 11.35 som jag har sagt till er, skriv som ett tal i decimalform. Okay, så 7 tiondelar. Tiondelar betyder att rader. Oj, vad har hänt nu? Ja. 7 tiondelar betyder att vi har bara en decimal. B. 300 delar betyder att vi har 2 decimaler. Tiondel och hundradel. C. 73 hundradelar. Så har vi 2 decimaler fortfarande. Kom ihåg att hundradelar har ni bara en decimal. Har jag sagt fel nu? Jag ska rätta till mig. Tiondelar, bara en decimal. Hundradelar, 2 decimaler. Hela tiden. Och sen tusendelar, 3 decimaler. Okej. Nästa kan vara 11.36. Skriv med ord. Så här i ån då. Har vi 6. Jag behöver inte skriva, men jag kan berätta. 600 delar heter den. Därför att det finns 2 decimaler. 9400 delar heter den. Därför är det 2 decimaler. 45 000 delar heter den. Varför det? Det finns. Så den här. Det finns 3 decimaler i C. Så 0,06. Det är 2 decimaler. Då heter den 600 delar. Och i B 0,94. Så vi har 2 decimaler fortfarande. Så det är 9400 delar fortfarande. Men i C, vi har 3 decimaler, så heter den 45 000 delar. Därför är det 3 decimaler. Okej? Ska vi titta på 11.37. Så jag beräknar utan räknare. Så har vi A där. Vi har 2,1. Där har 4,65. Så ser du att du har bara en decimal i 2,1. Så jag kan lägga den så att det blir 2 decimaler, bägge 2. Jag brukar skriva i vertikal. Därför är det lättare för mig att se 4,65. Så hundradelar, tiondelar och en tal. Så har jag 5. 7 och sen kommatecken i samma kolumn om man säger så. Och sen 6,75. Och B kan man skriva 6,75. Eller 6 och 75 hundradelar kan man säga. Så har vi 0,4. Subtraherar man 0,38. Så ser vi att det finns bara en decimal i 0,4, men 2 decimaler i 0,38. Så jag kan sätta in 0 igen. Så att det blir 2 decimaler, bägge 2. Och som sagt, jag brukar använda vertikala sättet att räkna. Så har jag lånar 10 där. Så har jag 2. Sen den här blir 0, 3, så har jag 0 där. Sen har jag 0 där. Så är det 0,02. Läser man det, 2 hundradelar heter det. Min nästa video så går jag igenom, hoppas jag har till, 11.38 till 11.52. Så vi ses där.